Som heter? Stefan Johansson. Stort grattis. Tack. Det här såg riktigt bra ut. Ja, det var jätteskönt. Vi hade ju en hel del förhoppningar på henne i fjol och det strulade med lite stänkräddhet och det blev en halsoperation och det blev, ja, så blev det en harhas efter galoppen i oxkvalet, så att det var mycket stolpe ut, men vi har hela tiden trott att vi har en ganska bra häst, så att det var jätteskönt att komma tillbaka på det här sättet. Och visst var det så att Rejo var uppåt inför den här starten? Ja, han har varit väldigt, väldigt nöjd med hästen när hon har tränat på slutet, men ja, det fanns ju mer den här osäkerheten från i fjol efter halsoperation och det här, man vet ju inte riktigt och sådär, så att det var ett fantastiskt skönt kvitto att vi är på rätt väg. Håller vi tummarna för att hon får vara frisk och så ser vi vad det tar vägen? Ja. Stort grattis. Var tillbaka i Diamantstorhetsfinal, så jätteroligt att vara med där. Stort grattis. Tack så mycket.